Starten i lopp 3, den går om 5 minuter. Man skulle stoppa tiden och glömma vardagen. Här dansar jag förbi den. Oj, vilken morgon det är. Jag har fått nya vänner. Oj, vilken början att se. Det är något nytt jag känner. Vem har du träffat i natt? Vem har fått solen att skratta? Vem fick dig att fatta? Det finns mer än en sång som har vingar och den kan flyga högt med vinden. Kommer den till dig igen så ska jag öppna grinden. Något konstigt, det är något annorlunda. Jag ser dig tydligt, behöver bara blunda. All gammal tvekan, jag vet den har försvunnit. Jag hoppar högt nu, av glädjen jag har funnit. Och vilken... Starten går om 3 minuter. Du har visst träffat rätt nu. Och vilka tider, allt verkar väldigt lätt nu. All gammal tvekan. Kör! Där framme nummer 1, Chiara Sebuco. Snabbstartar ifrån tillägg. Det är nummer 8, My Gifted My, galopp för 6, Double Knight. Upp som tredje, nummer 5, Lamino. Har invändigt om sig 4, Real Masterpiece. Galopperar, det gör nummer 2 Mus Sett av Djupmyra, likaså nummer 7 Dominator DT. Vi har 3 Dinosso Jamos längre ner som femte. Upp till 500 meters passering med nummer 1 Chiara Sebuco som inleder på en 15,6. Först i andra spår 5 Lamino, lucka sedan till 3 Dinosso Jamos, 10 Palermo Broline. Här finns 9 Tottenham, 11 MT Knight Rider. Jättelucka ner till 7 Dominator DT och nummer 2 Muset av Djupmyra. Mindre än halva distansen kvar. 1 Chiara Sebuco. Drar på där framme när vi ska upp för att placera 1000 meter. Kommer till varvet, gör Chiara Sebuco där. Tiden är en 13,5. Galopp för 4 Real Masterpiece. Jag har varit diskvalificerad häst nummer 4 Real Masterpiece, Mats E. Ljuse. Det har varit friskt tempo på tillställningen här med nummer 1 Chiara Sebuco i ledningen, följd av nummer 8 My Gifted My. Som tredje 5 Lamino, upp som fjärde 9 Tottenham. Det är läget i utgången av den sista svängen. Vi har där framme nummer 1 Chiara Sebuco. Leder med nummer 8 My Gifted My som nu är ute i andra spåret och tar upp jakten. Fortfarande nummer 1 Chiara Sebuco. Här kommer nummer 8 My Gifted My. Chiara Sebuco, My Gifted My. Stumma ben på tätt du och den sista biten in mot mål. Vi har den sista biten My Gifted My även om rådorna till. Då har vi resultat från lopp 3, där seger nummer 8, My Gifted Me, körd av Thomas Pettersson, tränad av Jenny Håsberg, ägd av ICKB i Uppsala, uppförd av Gunnar Linge i Österbybruk. Segertid 1.13,3. Två av dem nummer 1, Chiara Sebuco, och 3 nummer 9, Tottenham.